När jag kan vara så här, pappa kan du hjälpa mig av med klänningen? Så börjar vi skratta att jag säger det. För att jag vet hur dumt det låter och han vet också hur dumt det låter. Men det har blivit en sån vardag i det där när jag är på scen och allting att nu tänker man inte på det längre. Men första gångerna då var det så här, men vad är det jag håller på med egentligen? Lolita-klänningarna har fått stanna i Japan. Men att upprätthålla rätt image är fortfarande väldigt viktigt. Därför sitter de stora solglasögonen som fastklistrade. Och det är artistnamnet YOHIO som gäller och inget annat när vi träffas i studion i Sundsvall. Här jobbar YOHIO tillsammans med pappa Tommy på första riktiga albumet. Jag ser Sundsvall och Sverige som mitt träningsläger och mitt låtskrivarnäste, så att här sitter jag bara instängd i studion. När jag inte skriver musik så övar jag gitarr, övar sång och japanska och allting. Men nu när det börjar hända så mycket saker här i Sverige också, så blir det lite, jag har inte direkt någonstans att fly till, utan det är liksom jobb överallt. Men det är ändå mycket lugnare att gå omkring i Sundsvall som jag alltid har bott i, än att gå omkring mitt i Tokyo liksom, där folk känner igen mig. Då är det inte lika lugn stämning, om man säger så. Boku wa tsutto tsuyoi mama de ima believe in yourself itsu mademo hane o hirogete sora ni mukatte just become the one you wanna be. När YOHIO var 10 år började han på eget bevåg plugga japanska. Han hade så många i sin ålder fallit pladask för japanska serietidningar och senare även japansk musik. Men medan andra gick vidare till nästa trend blev han ensam kvar. Alla har gått ifrån det där. För det var bara en fluga liksom. Men för mig har det ju bara utvecklats till någonting ännu mer än vad det var då. Jag har aldrig släppt det där, utan jag har bara utvecklats. Både i japanska, och nu är jag ju liksom i den japanska populärkulturen själv och musiklivet, så jag har ju bara tagit det till nästa steg egentligen. Ja, det är väldigt roligt och bra för egot att synas så här mycket. Så när jag fick den här, det här var första tidningen där jag stod med på framsidan, och det var ju det roligaste. Sen så har de, där är jag ju där nere. Sen så har de liksom flyttat upp mig. Arena 37 har jag varit med mest, för de tycker om mig mest. Så sen var jag där under ett av de största jag har sett. Så ligger jag under där. Och här flyttar de upp mig ännu mer dit. Och när är du här då? De har sagt snart. Det är faktiskt lite smått osannolikt det YOHIO håller på att göra. Nämligen att slå sig in på japanernas egna hemmaplan. Musikstilen Visual K är en stil som varit etablerad i Japan sedan början av 80-talet, där image och utseende står i centrum. Och där har ju YOHIO helt klart tagit steget längre. Och att det funkar märks inte minst på skivbolaget i Sundsvall. Ja, men alltså, det kommer ju paket och grejer hit i studion hela tiden. Så det är ju helt oväntat. Det är ingen som skickar någonting till de andra banden. Och så just att det kommer ända från Japan. Det är verkligen så himla underbart att de är så medvetna och närvarande hela tiden. Och står jag så här, why, liksom, då gör alla i publiken det, för att det är en grej. Och det förstår de, för att så är det liksom på alla japanska konserter, att man gör som frontmannen gör. Och det är det jag tycker är bästa. Men för YOHIO är genombrottet i Japan också ett sätt att tysta plågoandarna från förr. Det är en liten revansch från min personliga sida att okej, du tyckte att jag var bög. Mm. Kolla här då, nu står jag i klänning och är fullt smink. Vad tycker du nu? Folk tycker om det och får pengar för det. Vad är du liksom? Så att det är lite, det är väl lite kaxigt från
mitt forna jag att jag sticker tillbaka mot dem som höll på när jag var liten.